Ämnens egenskaper. En egenskap talar om hur ett ämne är. Man kan använda det för att beskriva ämnet, men man kan också använda det till att försöka klura ut vad det är för ämne man har. Ett ämne kan ha massor av olika egenskaper. Man kan titta på aggregationstillstånd, vilket är ett svårt ord, men ett lätt begrepp. Betyder egentligen om det är ett fast ämne, ett flytande ämne eller om det är i gasform. Man kan titta efter ämnets smältpunkt, kokpunkt, om det leder värme, om det leder ström, hur lätt det brinner, alltså brännbarheten, hur lätt eller svårt det löser sig i vatten eller något annat lösningsmedel, om ämnet är magnetiskt, densiteten, är det hårt eller mjukt, alltså hårdheten. Man kan titta efter så enkla saker som färg, lukt och smak. Smak har jag satt med frågetecken för att man ska aldrig smaka på någonting om man inte vet vad det är för någonting man har. Det skulle ju kunna vara giftigt och det skulle ju då inte vara bra. Ja, man kan alltså börja med en sån enkel sak som att titta på det här ämnet. Ämnen kan ha olika färg. Jag då som har jobbat en del på labbet. Om jag tittar på det första ämnet som ligger på det här i skålen som kallas för urglas. Så ser jag då att ja, men det skulle faktiskt kunna vara kaliumpermanganat. Det ser ut som det. Nu kan jag ju inte med säkerhet säga att det är det bara genom att titta så där. Men det ger mig en viss ledtråd åt vilket håll jag ska leta. Och det andra, det tycker jag ser ut som ja, någonting med koppar. Kopparsulfat, men ja, någonting med koppar. Koppar som då har kopplat vatten till sig blir den här blåa färgen. Lukt. Ja, även här ska man lukta försiktigt. Lukt är egentligen några molekyler av ämnet som kommer upp i luften. Och är det ett giftigt ämne, då ska man ju då inte lukta på det heller. Och man ska vara väldigt, väldigt försiktig av andra skäl också, för en del kan ha stickande lukt. Som man kan reagera väldigt, väldigt häftigt på, alltså hoppa till ordentligt. Men det finns andra som har bättre luktsinne än vad vi har. Hunden har 1 miljon gånger så känslig luktsinne som människan. Och därför används hundar till massor av olika saker. Man utbildar dem att då markera och reagera på vissa olika ämnen. Narkotikahundar har ni säkert talat om, de som letar efter smugglad narkotika. Mögelhundar, räddningshundar som kan känna lukten och de även hör kanske bättre, eller de hör bättre än människan och kan höra ljud i nerrasade hus. Svamphundar, alltså man kan utbilda hundar till att hitta svamp i skogen. Aggregationstillstånd, ja det var det här svåra ordet. Men man tittar alltså om ett ämne är fast, flytande eller gas. Och många ämnen kan vara i alla de här tre olika formerna. Fast vatten är ju is. Flytande vatten, ja det kallas ju bara vatten. Och i gasform så kallas vattenånga. Smältpunkt och kokpunkt. Ja, många ämnen har en viss temperatur där de smälter och de kokar. Eller rättare sagt, de har en smältpunkt. Ja, alla ämnen smälter inte utan de brinner istället, men de flesta. Vatten till exempel har smältpunkt på 0 grader och kokpunkt på 100 grader. Ja, det kanske låter lite konstigt att säga att vattnet har ett smältpunkt, för det är isen som smälter. Men när vi pratar kemi och fysik så pratar man alltså om vattnets smältpunkt.
Etanol som en alkohol har en smältpunkt på minus 115 grader och en kokpunkt på 78 grader. Kvicksilver har en smältpunkt på minus 39 grader och en kokpunkt på 357. Och aceton minus 96 och kokpunkt på 56. Är inte bara då ämnen som vi betraktar som flytande eftersom de är flytande i rumstemperatur som har en smältpunkt. Aluminium, alltså en metall, har en smältpunkt på 660 grader. Och här ser ni några fler då. Järn till exempel på 1537 grader. Sen kan man kolla om ämnet leder värme bra. Metaller till exempel leder värme bra. Det har man ju känt när man har stoppat ner en metallsked i en kopp med varmt te eller kaffe. Luft leder däremot värme dåligt. Och här har jag då en termos på bilden. Och termosen har två väggar. En innervägg och en yttervägg. Och mellan där så finns det luft. För att luften leder värme dåligt. Och gör då att om man har varmt kaffe i termosen så kommer värmen att stanna kvar där. Eftersom det inte vill ledas bort. Likadant är det med dunjackor. De innehåller väldigt mycket luft för att inte värmen, kroppsvärmen, ska ledas bort. Och sen kan man kolla efter om materialet leder ström bra eller dåligt. Man ska naturligtvis göra det med försiktighet. Metaller leder ström bra. Och de kallas då för elektriska ledare. Plast leder ström dåligt och kallas för elektriska isolatorer. Isolerar mot strömmen. Och det är därför vi kan ha sladdar, lampsladdar. Inuti finns det metall som leder ström bra och utanpå finns det plast som gör att vi kan ta i sladden även fast det går ström i den. Man kan kolla om materialet är magnetiskt. Det finns tre metaller som är magnetiska. Järn, nickel och kobolt. Man kan undersöka brännbarheten också med försiktighet. För att ett ämne ska kunna ta eld så måste det ge ifrån sig ångor som kan antändas. Och en del ämnen ger ifrån sig ångor redan vid rumstemperatur och andra måste upphetsats. Vi tittar på ett ljus här vid sidan om. Man tänder veken, man måste tillföra energi, alltså tillföra värme. Och när man tänder veken så smälter stearinet och ger sig av upp i luften uppåt. Och där brinner det i luften, alltså det är stearinånger som brinner. Densitet talar om hur mycket ett ämne väger per volymsenhet. Det vill säga om vi tar lika mycket mängd. Ja, det är svårt att säga så. Men alltså om vi tar en kub som är en kubikdecimeter. Och sen så lägger vi bomull i ena kuben och sen lägger vi in bly i andra kuben. Lika stora bitar av ämnena, så vet vi ju att bomullen väger betydligt mindre än vad blyt väger. Och det där beror på hur mycket atomerna väger i sig och hur tätt sammanpackade de är. Enheterna, det är två olika enheter man brukar använda. Gram per kubikcentimeter, det är alltså en kub med en centimeter på varje sida. Eller kilo per kubikdecimeter. Och som sagt, vilken densitet ett ämne har beror på vilket ämne det är.
och på bero kan också bero variera lite grann beroende på temperaturen. Och sen har vi löslighet. Många ämnen löser sig i vatten. Och vatten är det viktigaste lösningsmedlet. Men man kan, om det inte löser sig i vatten, så kan man kolla med andra lösningsmedel. Här är ju då saft i ett glas. Det är ju socker och smakämnen som är upplösta i vatten. Men har man andra lösningsmedel så ska man inte dricka det. Men vad är det? Jo, vi ser färgat vatten kan man säga. Det är det vi ser. Och om det har löst sig, då betyder det att socker och de här färgämnena har delat upp sig i så små delar så vi kan inte se dem. Socker är ju enkelt att tänka sig. Det ser man ju om man har det i en hög på bordet. Men häller man det i vatten, om man häller det i en liten mängd, så ser man det inte längre. Och man kan inte ens ta och se det här i ett mikroskop. Då är det löst. Det var några egenskaper. Naturligtvis finns det fler egenskaper som man kan undersöka, men det var några i alla fall.